Så när man börjar att diskutera det här med arbetstid så känns det som att först backar folk lite, och tänker nej, vi ska jobba, 40 timmar behöver jag, kommer aldrig få gjort någonting på kortare tid. Och sen när man börjar att diskutera och liksom vänjer hjärnan vid det så börjar man nästan ifrågasätta istället, varför är vi så fast i under timmar och tid? Du lyssnar på Heja Framtiden podcast och plattform för framtidsfrågor. Jag heter Christian von Essen och sitter i studion på Roslagsgatan i Stockholm. Och idag ska vi prata framtidens arbete med Anna-Karin Alderin. Välkommen hit. Tack så mycket. Framförallt här i egenskap av nationell partner till en rörelse som heter Four day Week som vi ska prata lite om. Kan inte du dra lite om din bakgrund? Hur ramlade du in på det här spåret från början? Men jag har jobbat länge som ledare på ett stort möbelföretag, IKEA, och jobbat mycket med frågor kring människor och hur vi kan få ut det bästa av oss människor för att driva affär. Eller lite affärsfokuserad. Jobbat som säljchef, varuhuschef, kommunikationschef med syfte att driva den visionen som vi jobbade med då. Och i det så var jag också med som kommunikationschef inom HR, jobbade mycket just med utveckling, ledarskap och tangerade ofta mot future of work. Vi pratade väldigt mycket om liksom vad händer med, med oss som människor och vår affär in i framtiden. Inte så konstigt såklart, där vi står nu i det här paradigmskiftet och corona som kom in och så vidare. Och såg också hur mycket effektivitet det finns att faktiskt eh, komma med för att bli mer effektiv. Och Jag såg också hur vi sprang i korridorer. Eh, jag tror det är inte är signifikant just för det bolaget som jag jobbar på, men väldigt högt tempo och inte alltid till det bästa outputen i vad vi gjorde. Så jag bestämde mig efter nu vid årsskiftet att eh, starta upp min egen verksamhet för att hjälpa bolag att bli mer hållbara med fokus på individ och team. Men det är ju individer det också. Så det har jag gjort sedan dess och från årsskiftet där så var jag ute en hel del och föreläste om just framtidens arbete. Så jag läste in mig extremt mycket mer än vad jag hade med mig från min tidigare arbetsgivare. Och i det så kom fyra veckan på något sätt till mig i lite olika algoritmer och tyckte att det var väldigt intressant utifrån att det hände väldigt mycket ute i världen med väldigt lite, vad jag uppfattade som, i, i Sverige. Och 500-600 bolag som har testat att arbeta mindre, men med samma output. Och när jag läste om den forskningsresultaten som finns i ett globalt perspektiv, så var det liksom lite av de här svaren på frågorna som jag har satt mig Hur kan vi liksom få ut mer av oss utan att gå sunda på vägen? Mm. Jag letade liksom efter en knapp på något sätt man kunde trycka på och bara korta ner, sakta av. Vad gör vi egentligen? Vad är vi på väg och hur, hur gör vi det här? Så jag kontaktade den här eh, organisationen och frågade just frågan, vad händer i Sverige? Och då sa de att det händer ingenting som vi känner till i alla fall, vilket de tyckte var lite konstigt med tanke på att de tyckte, och jag tycker, jag tror många tycker att Sverige är ganska långt fram i arbetsrättsliga frågor med semestrar. Och, men och efter två dagar så hade jag sagt att jag vill vara er ambassadör eller nationella partner för att ta tag och driva den här frågan som en del av det som jag tror på. Mm. Utan att egentligen veta exakt vad det innebar, ska jag ärligt säga. Men sen dess så har jag blivit väldigt eh, troende på att det här är faktiskt någonting som kan funka även på svenska bolag, även om jag är väldigt ödmjuk i den frågan, för att se jag ser vad som händer i andra länder, så nu är jag supernyfiken på att se vad händer när svenska bolag ställer om. Just det. Du jobbar tätt uh, i samarbete med något som heter PaceLab också. Ja, PaceLab är en organisation som hjälper individer och team att bli mer hållbara. Så de experimenterar med Pace, alltså sitt takt och sin tid. När blir jag som bäst um, och får mest värdeskapande när jag gör det. Så det, det är ett nära samarbete för att ta del av eh, kunskapen som finns där och få jobba i ett team. Det är tryggt att jobba två i alla fall, eller tre eller fyra. Mm. Själv så sitter man mycket med tankar. Och 4-day eh, week då, eh, vad, vad har man sett? Du nämnde 5600 bolag, jag vet att det var stort i Storbritannien i alla fall. har yeah. ganska långt. Yeah. Vad skulle du säga att man har sett för resultat då? Är det motsvarande output och effektivitet? Ja, det är motsvarande output. Man har kört ett par länder nu. Eh, UK, som du nämnde, eller England, och eh, USA, Irland, Australien och Nya Zeeland och några asiatiska länder som hoppar på den studien. Sydafrika. Det är väl de som har lanserat studier hittills och sen är det väldigt många länder, en eh, tjugotal till, som är i samma stadie som vi nu, precis har börjat. Och det man ser är ganska likt, att man ser att dels att produktiviteten behålls eller ökar, men framförallt att vi som individer blir mer engagerade, vi mår bättre, sjuktalen går ner, vi har en mer tillfredsställelse runt vår tid, vi ökar samarbetet eller samverkan på bolagen, vi blir mer, mer tillfreds och med det så tänker jag då att vi blir också mer hållbara över tid och får ut mer av livet och den tiden som man ju då inte lägger på På arbetet. Där ser man också vad gör man med den tiden? Där lägger man ju mer tid på Sånt som känns meningsfullt för en själv, men man ser träning, umgås mer med vänner och bekanta, sina äldre, mer hälsosamma vanor och så vidare. Så det finns ju stora spin-off-effekter som man kanske ser värdet på direkt, men kanske framförallt över tid. Ja, precis. Det kan ju bli samhällsekonomisk vinst om man kan förebygga utbrändhet till exempel. Exakt. Det är extremt mycket pengar som går till sjukvården idag på grund av detta. Mm. Som egentligen behöver läggas på något annat. Hur brukar företagen organisera sig kring det här? Skulle jag säga, kör man måndag till torsdag eller har man onsdag ledigt? Eller... Så som det går till är att man anmäler sitt intresse för att vara med i en studie. och mm. I Sverige så leds ju den här studien av Handikapsås-skolan i Stockholm och Karlstads universitet. Hon har ett ben i varje. Lena Lid Falkman heter hon. Så man anmäler sig och sen så har man en, ett par månader på sig att planera just de här frågorna som du ställer nu. Hur ställer vi om? Vad är bäst? Och hur behöver vi tänka på schemaläggning om man har det? Vad behöver vi göra i form av våra processer, våra möten? Eh, och så vidare. Så, men vanligast är att man stänger ner verksamheten en dag i veckan. Och det beror ju såklart på vilken typ av verksamhet man har. Mm. Eh, än så länge är det mycket kontorstunga och sektorer som har varit med i studien. Så då stänger man ner en dag, all, antingen alla tillsammans, eh, eller så tar man en dag ledigt och alternerar. – Tar skift. Liksom. – Tar skift. Mm. Eller så jobbar man sex timmar per dag. Det finns det ganska mycket fall av och det finns det mer och mer om man går in exempelvis i sjukvård som vi nämnde. Där har man implementerat sex timmars dagar istället och då får man ju investera mer tid om man har en verksamhet som kräver en kanske uppe dygnet runt verksamhet. Eller, så där handlar det mycket om planera schemaläggningen och se vad betyder det då i form av färre sjukskrivningar? Att man kanske kan attrahera och behålla personal. Det är också en effekt som man ser väldigt tydligt som också är väldigt kostsam för bolag när man tappar personal och hela tiden ska lära upp. Och mm. Blir man mer engagerad, gör man mer rätt på arbetet, får man färre fall eh, som kommer tillbaka och så vidare. Så det blir ju en matematisk uträkning på något sätt, och en, eh, men med en eh, stark tilltro på att det här funkar såklart innan man går in i det. Just det. Jag tänkte på det med sex timmars arbetsdag, för det är ju, det är ju samma timmar då, alltså 32 mm. istället för 40. Ja. Uh, och, och så tänkte jag, varför är det så viktigt med fyra dagar? Det är, inte, det är inte enklare att dra ner till sex timmar? Men då menar jag att det får man göra som man vill. Det, det, det man handlar om totala summan. Uh, det starten. handlar om totala summan. Man går efter en metod som heter 180-100. Som innebär att 100 är din lön. Man behåller lön, fast alltså med 80 av tiden. Och den sista 100 är att du gör 100 output eller värde. Så du fortsätter att leverera samma värde till till bolaget eller klienter eller vilka det nu är som du jobbar gentemot. Mm. Och då innefattar det ju inte att man ska trycka in allt det man gör på fem dagar, skulle du trycka in på fyra dagar, utan det handlar ju om att prioritera, välja, jobba smartare och se till att få gjort mer på kort tid. Och där finns det ju olika metoder och tillvägagångssätt. Jag nämnde möten innan, i en sån där om man jobbar mycket kontor, hur kan vi ha effektiva möten? Man ser också att man lägger fokustid. Där är en väldigt stor vinning av de som har implementerat fokustid eh, effektivt mm. genom att faktiskt få saker att hända. Eh, Det var ostört då? Ostört, och stört. precis. Mm. Och använda gärna i det här deep focus modet så att mm. man verkligen får ut någonting. Och där är det också metoder. Alltså hur, man, hur gör man det då? Eh, vi är så vana att det ska hända mycket saker hela tiden. Vi eh, multitaskar. Det poppar upp något till höger, något till vänster och så kommer dessutom någon och knackar dig på axeln. Och bara omställningstiden mellan de här momenten finns det ju jättemycket att spara tid på. Mm. Det är ju upp till 12 minuter har jag läst tills att du faktiskt kan återgå i samma flow och fokus som du hade innan du blir störd? Mm. Ja, vissa um, säger väl till och med ännu mer. 25 har jag läst. Uh. Jag tycker det låter väldigt mycket, men uh. det beror på vad man gör förstås. Jag jobbar ju mycket själv och kan ändå ha svårt att fokusera förstås, mm. eftersom det hände så mycket. Mm. Men när jag sitter som konsult på företag kan jag ibland undra hur får någon någonting gjort mm. alls? Ja. För att det är ett ständigt pågående samtal och samspel och det är ju jättetrevligt. Mm. Men man kan ju gå därifrån och känna, har jag gjort något idag mm. överhuvudtaget? Mm. Men just möteskulturen känns ju som den enklaste att attackera och mm. på. Yeah. Är Sverige extra förtjusta i sina möten skulle jag säga? Jag tror det, utifrån hela konsensus. Och fika. och fika. Och lite beslutsrädsla, tror jag också. Det är ju mm. en anledning till att vi ofta sitter många i ett möte, för att vi är lite rädda för vem ska ta beslutet. Ja, det och, är nog lika bra om och Anders och Linda är med också här faktiskt, exakt. för det kan ju hända att någonting som sägs har med dem att göra. Ja, så. och någon som kanske känner sig utanför om de inte är med. Och, mm. Så den tror jag absolut. Och sen det här du sa, att det blir ett sål på kontoret och att man blir störd. Den delen kan ju vara liksom viktig att behålla också, men inte över hela, hela dagen. Den frågan jag ofta får är det här, men när man inte ses vid kaffemaskinen, då, vad händer då? Hinner man kanske inte prata med varandra? Blir det osocialt företag? Mm. Jag tänker, där får man ju liksom bestämma inför, vad är de viktiga, viktiga värderingarna som vi vill fortsätta att ta tag i eller att leva efter? Och är man ett bolag som när man tycker det är viktigt att vara tillsammans och dela erfarenheter och så vidare. Då får man ju se till att vårda de delarna. Jag har en, en kollega i Danmark som har sett många bolag där, för där finns det en åttiotal bolag som nu har gått igenom den här omställningen. Och vissa av dem har lagt, ja, men typ som ett skolschema, att man liksom lägger nu är det rast, det ringer ut. fokustiden en timme och sen är det rast. Då är det inte det det stora bolaget som man kanske får kloggar i toalettköer eller vid kaffemaskinen. Men då går alla ut samtidigt och då är, träffas man och då har man tid att prata. Och, mm. Så det finns ju olika sätt att lösa det där. Eh, hjälpa varandra och den sociala delen och innovationen vid kaffemaskinen. Och Mycket hände ju förstås under pandemiåren på gott och ont. Mm. Men det var i alla fall tydligt att det gick att vända på det här väldigt ingrodda systemet som vi trodde var naturligt givet på något sätt. Och sen insåg man att det där kan man ju faktiskt göra lite som man vill. Och sen blir det, vissa går väldigt långt och säger work from anywhere och vissa går tillbaks, det blir en backlash. Och så säger alla tillbaka till kontoret, vi kan inte hålla på så här. Var står du i den där debatten? Har du dragit några slutsatser kring flexibiliteten? Ja, utifrån att jag tänker att det här är en väldigt bra timing att prata om hur mycket vi ska jobba, eftersom debatten har varit väldigt mycket om var ska vi jobba. Mm. Och vi har börjat att laborera lite med vår arbets dag, mer nu efter pandemin. Och som du säger, vi har sett att det inte behöver vara ristat i scen, precis så som vi har jobbat tidigare. Jag tänker att det viktiga där är inte var vi jobbar, kanske inte till och med hur mycket eller när heller, utan mer att man har en autonomi att få styra över det själv och bygga in ett tillit och förtroende för individerna i det. Och där tror jag det här passar väldigt väl in också, att det finns andra sätt att göra det på. Det finns inte bara en sanning, mm. och Framförallt inte eftersom vi har levt med det här under så just 40 timmars veckan under så extremt många år utan att egentligen börja eh, liksom laborera på det. Det finns ju krafter som pratar om att vi ska det, men det finns väldigt få bolag som faktiskt i svensk mark som har testat någonting. Så när man börjar att diskutera det här med arbetstid så känns det som att först backar folk lite. Och tänker nej, vi ska jobba. 40 timmar behöver jag. jag, kommer aldrig få gjort någonting på kortare tid. Och sen när man börjar att diskutera och liksom Vänjer hjärnan vid det så börjar man nästan ifrågasätta istället. Varför är vi så fast i under timmar och mm. tid? Beroende på verksamhet man jobbar inom, absolut. Vissa behöver liksom mätas i tid, men många behöver inte det. Nej, och jag som jobbar som konsult mycket, och du också, det är, ju, det är ju ganska förlegat och stelbent att räkna timmar hela tiden. Hur mm. många timmar tar det där? Och bara, jag vet inte. Jag är ganska bra det jag gör, så att förmodligen ganska få timmar. Ska jag då ta betalt för få timmar? Eller ska jag ta mer betalt för att det går fort? <laughs> alltså, det blir en tankevurpa där direkt. Så jag försöker alltid i liksom mesta möjliga mån komma bort från timfokuset hela tiden. Men det är så otroligt uh, starkt i organisationen, för de måste upphandla på det sättet. Hur, mycket, hur många timmar ska den här konsulten lägga på det här projektet? Har vi bestämt innan startat. Mm. Liksom... Jag har många konsultfirmor som faktiskt hör av sig mm. eh, som vill göra om sin modell från att gå från timmar till att gå mer till värdeskapande eller output eller produkt eller service och mm. sälja det istället. och se då att detta är ett eh, incitament eller ett initiativ till att, att göra det. Mm. Så eh, jag tror att de två kan gå i hand i hand den omställningen. Ja, för kan du få till Fokusjobbet, då kan du ju få flera dagars jobb gjort på två timmar om mm. du, äh, verkligen precis verkligen sätter. Det, liksom. ja, du känner ju mer på att jobba långsamt. <laughs> ja, och det, det är ett äh, någon slags systemfel, ja. känns mm. Som. Mm. Eller något som behöver omprövas i alla fall. Mm. Går det att göra på ett annat sätt? Och hur kan du hjälpa bolag? Äh, att att, nu är det lite olika ben du står på, men säg att någon är intresserad av det här konceptet du vill ha med, kan du också gå in då som konsult och säga att jag kan hjälpa er att styra upp det här och bolla idéer och workshoppa kring hur man kan lägga upp det så att det blir liksom hållbart för alla? Precis. Mm. Vi har ju då 4-Day Week som är en global organisation som startades för ett par år sedan med syftet att utmana den här frågan. Och de har ju då varit med på den här resan under ett par år och samlat på sig extremt mycket lärande från organisationer som har testat och kanske lärt sig väldigt mycket, eller inte kanske, de har lärt sig väldigt mycket, de här bolagen, i vad som funkar och inte funkar. Så det finns en enormt stort lärande i form av databaser och utbildningar som man kan få ta del av. Och de kommer jag då hjälpa bolagen att slussas igenom för att också få upp rätt frågeställningar. Vad är viktigt att tänka på? Och sen ser det ju olika ut på, på varje land, eh, så jag är också den eh, nationella partnern i form av att, ja, men behöver man eh, någon, är det någon arbetsrättslig fråga, man behöver hjälp mig som gäller bara i Sverige och så vidare. Så jag är den eh, knutpunkten i det. Och sen så har jag ju då Pace Lab med mig i, i ryggen som är duktiga på förändringsledning och eh, den här typen av frågeställningar. Och andra bolag. Jag tänker alla som kan hjälpa till i det här är ju välkomna att eh, bidra med kunskap och idéer. Ja, det är lustigt att, att det här har blivit en så, inte kontroversiell, men uppmärksammad... Eh, jag, vet ju, jag har ju två bolag i min absoluta närhet. Dels eh, Broth, eller Brath, eh, de har jag kontakt med också. Jag jobbar med sökmotoroptimering, mm. som drog ner till sex timmars vecka. Och dels eh, Filimundus, och eh, som är min svåger, som fick eh, otroligt mycket press. Och, haft studiebesök från hela världen. Mm, <laughs> mm. Undersöka hur de jobbar för att de har dragit ner från 8 till 6 timmar. Otroligt spännande. <laughs> ja, men Det är så fascinerande att det är ja, en grej. De menar väl att nej, det, är väl ingen, det är ingen fråga. Det är bara, nej. Alla må lite bättre och lite gladare. Typ. Men gör lika mycket. Aa. Och det, när man väl är på jobbet så är det ingen bullshit. Då, då kör vi. Mm. Och det var så det här började, den här fyra dagars veckan. Det var en man i Australien som hade ett stort fastighetsbolag och ställde om. Mm. Och han blev ju också helt nerringd av, av tv-team och reportrar över hela världen. <laughs> så då valde han att starta den här organisationen och gå in i det istället och, och svara på den frågan på heltid istället. Men det är som du säger, det är fascinerande hur tid kan vara så viktigt. Och jag vet när jag jobbade som varuhuschef, det var ju ingen fråga med en schema och schemaläggning som engagerade medarbetarna. Tid är ju det viktigaste vi har och det, det påverkar ju hur vi lever och vad, vad vi kan göra utanför arbetstiden. Så jag, jag förstår ju att tidsfrågan är viktig för oss som individer. Mm. Så just i det, det här kan jag få sex timmar, åtta timmar per, per vecka av min arbetsgivare. så är ju det något fantastiskt fint. Det är ju bland det finaste vi kan ge våra medarbetarna i utbyte, då, att vi får deras fulla attention under den tiden som de faktiskt jobbar. Och är alla ombord med frågan att äh, lönen ska bibehållas till 100 Annars äh, får man ta mer liksom i... Ja, den har inte varit någon fråga. Däremot så har jag haft vissa bolag som äh, vill äh, behålla 100 arbetstid men squeeza in det på, på fyra dagar. Där finns det ju ganska många exempel redan också. Så ja, du jobbar längre jobbar... dagar måndag till torsdag. Mm -hmm. Men lönen... Äh, behöver vara 100 eftersom du fortfarande levererar 100 Det är ju incitamentet i det hela. Så den är det ingen kompromiss med. Ja, Okej, okay. så man skulle då kunna börja åtta istället för nio och ha en halvtimmes lunch och liksom mata på de fyra dagarna? Ja, men precis. Men då är man inte med i vår forskningsstudie, för då mäter vi inte äpplen och äpplen, utan då blir, det ju, då blir man ju mer trött under den tiden. Jag tror inte på den modellen. Naja, man jobbar längre det. dagar. Man ser ju också att man inte orkar vara produktiv. Så forskning visar ju någonstans mellan tre timmar orkar man vara liksom helt fokuserad. Och sen kanske man kan ta vissa ofokuserade arbetsuppgifter, då. för det har man ju också i form av administration och kanske, kanske vissa möten som inte kräver full attention. Jag vet inte, men mm. att då lägga så många timmar, upp till tio timmar per dag. Men visst, det finns ju vissa verksamheter där man har den modellen när man jobbar på kryssningsföretag eller oljeriggar eller så, när man är ute långa, långa perioder och jobbar för att sen få långa perioder av återhämtning. De är ju svåra kanske att få med i den här typen av forskning. Sen finns det ju regler som kommer in där också med dygnsvila och sånt nu, som mm. enligt dem stör deras rytm, men kanske är till för att en hållbar verksamhet ändå. Ja, just det. Ska för pilot. Brandmän. Exakt. Mm. Och det bygger ju säkert på att man inte orkar vara säker och hållbar under så extremt långa perioder som de jobbar idag. Ja, precis. Hur ser du på den här utvecklingen? Då? Vad, vad hoppas du på att vi ska få ut av 4 um, week-rörelsen? Är, är syftet att få ett tillräckligt stort liksom, forskningsunderlag från svenska bolag så att man sen kan gå vidare och faktiskt implementera ännu mer? Men jag tänker nu att vi får in minst 20 bolag i min tro och som under då sex månaders tid kommer att ställa om till fyra dagar i veckan eller då sex timmar per dag. och Syftet är ju inte att få in bolag, utan syftet är ju egentligen att visa att det här funkar och även visa vad som inte funkar kanske och ha ett underlag att utgå ifrån. Och jag drivs utifrån att det här ska bli en del av Eh, affärsnyttan också. Och det är lite spännande nu, för de bolag som jag ser hör av sig, det är väldigt mycket eh, tjänstemannabolag och eh, kommuner och landsting som faktiskt driver verksamheter. Jag trodde det skulle komma mer underifrån av medarbetare eller individer som ville det här, men det är verkligen företagare som ser att det här skulle kunna vara en vinning och är intresserade av att testa det här. Så jag tänker att vi kanske kan vända frågan efter att vi har fått resultatet till att det också är affärsnytta i det hela. För Det saknar jag i debatten idag. Mm, just det. Och affärsnytta då på det sättet att man behåller medarbetare ja. friska och glada? Precis. Loyala. Ja, och affären går bättre helt enkelt. Man mm. ser ju att det blir ett högre resultat på många av de bolagen som också är med i det här testerna ur det globala perspektivet. Mäter man från föregående perioder så ser man att under den här sex månaders tiden så går vinsten i bolagen upp 35 Nu är det en väldigt hög siffra för att jag tror att vi, mä alltså, vi mäter också mot några år som har varit av pandemi. Men vi ser i alla fall inte att man går ner i eh, omsättning eller vinst. Och tittar man då på en längre period så tror jag att de här siffrorna blir ännu tydligare utifrån att vi faktiskt Eh, vi talar tillbaka till samhället som vi var inne på innan också. Mm. Så jag, jag tror absolut att om man vågar hänga i lite och testa på det här så eh, finns det väldigt mycket vinster för individ, företag och samhälle. Ja, det ligger väl lite rätt i tiden också. Alltså det finns ju en mer eh, holistisk syn på eh, vårt mående, så att säga. Alltså mycket prat om träning, sömn, kost, eh, mental hälsa. Alltså man inser att det handlar inte bara om stress på jobbet till exempel. Utan utbrändhet kan ju liksom komma från alla möjliga håll. Men det känns som att den här idén om att man ska jobba mycket. Att det kommer mycket från så här, dels techvärlden, finans, konsultbranschen, advokatbyrå. Att man, ska liksom, man måste lägga in timmarna. Och man måste vara där hela tiden. Du ska komma först och gå sist. Och så här. Helst som när vi skriver bordet. Ja, precis. Uh -huh. uh, Lite såhär Japan, uh -huh. USA... Uh. Uh -huh. Den tror jag uh, håller på att ändras nu. Ja, det, känns så. det är coolt att ha fritid. Det är coolt mm. att lägga fokus utanför jobbet också. Framförallt bland de yngre. Där ser man ju också generationsfråga. Man vill mer i livet än att bara jobba. Och som sagt, det finns smarta sätt. Och nu pratar vi hälsa. Vi har inte pratat AI ännu och hela vad som kommer att kunna komma här utifrån avlastning av oss på jobbet och mm. hur vi faktiskt kan använda den digitala eh, uppföljning som vi är i nu till att avlasta oss för att göra annat och inte då lägga på annat. Eh, Nej, på oss i detta. Ja, men, jag pratade med någon häromdagen om det. så här, Kommer det verkligen, alltså Visst, är det till effektivisering, men kommer det verkligen gynna oss om man ska Jobba lika mycket. Mm. Då kanske det blir snarare att så här, va, har du lagt fyra timmar på den här rapporten? Varför, varför det? Du ska, det här tar ju en, en timme med AI. Att man istället blir shamed för att man jobbar som vanligt. Mm. Um, Trycker på mer istället. Alla, ja, precis, alla vet att det där bör, borde bara mm. ta en timme nu när vi har Microsoft Copilot. Mm. Typ. Mm. Så att någonstans måste man ju också få skörda frukterna av mm. effektiviseringsökningen. Mm. Liksom. Men jag tror också det här vi pratar om utmattning att, och livet som sådant. det är Vi vill mycket i livet idag, eh, kanske med all rätt. Men det som är bristen och det som faktiskt är en del av utmattning, det är ju brist på återhämtning. Och det är ju också en del som ligger med i det här paketet, att återhämtningen är en väldigt viktig del för att vi ska orka med och bli vårt bästa jag under den tiden vi faktiskt jobbar. Och där får vi också frågan ibland, om vi kan bli så jäkla effektiva på fyra dagar, varför gör vi inte det fem dagar då? Men där ja, kommer ju den här återhämtningen in. Lite samma som en elitidrottare som kör lite sprintar. Ja, men du kan springa så jäkla snabbt, gör det hela tiden då. Mm. Men det handlar ju liksom om att hitta tempot och tillbaka till det här med pace. Vad är ett liksom hållbart pace för mig? Att jobba över tid så att jag får ut den här eh, återhämtningen och delarna av det. Och hur viktig den är. Det känns det också som att det är väldigt mycket mer fokus på det här med, ja, med både mindfulness och meditation? Men inte bara det, utan också förståelsen för att hjärnan behöver koppla av för att kunna koppla på. Mm. De stora tänkarna som åker iväg med... Förr i tiden när de liksom gick ut i skogen och det var där allt hände. Det ser man ju nu också i affärsvärlden, att Bill Gates stänger av en viss tid, och går ut till sin stuga och du vet... bara och alla... mm. Ja, och får alla de här idéerna. Och... Idéerna kommer ju oftast när hjärnan går ner lite i, i värve. Och hur mm. föder vi det för att också bli mer kreativa och innovativa och, och hållbara på sikt? Mm. Och sen måndag morgon har man sin fokustid och då kan man mata ut det man ja, precis. har byggt upp. Där precis. vi också alla olika, så där får man mm. väl testa sig fram. När man har man sin fokustid? Jag har själv börjat laborera med det. Det är väldigt spännande att se faktiskt hur ansträngande det är att fokusera. Alltså, Pay attention. pay. Man betalar mm. någonting och det är verkligen i form av sin full uppmärksamhet. Mm. Så det är ganska svårt. Det är en övning, 100%. procent. Men då, då innebär det att arbetsgivarna ska inte bara lägga upp ett härligt schema utan också faktiskt anstränga sig för att främja återhämtning. Då. Hur kan man göra det då? Jag vet att, är det Frankrike man har faktiskt lagkrav på att man, arbetsgivare får inte skicka en massa mejl på kvällstid och helger. Nej, men precis, där får man väl också diskutera inför en omställning. Vad är det, hur kan vi få det här att hända? Mm. Och hur blir vi mer effektiva? Är det att vi inte skickar mejl på kvällarna eller är det faktiskt att man får jobba lite när man vill? För att det, jag själv, när jag hade barn, kom jag hem eh, lite tidigare. Du vet det klassiska, då öppnar man datorn på kvällen. Men visst, stressar det någon annan så får man ju liksom diskutera det. Vad är vår policy mm. kring det här? Men jag tror det viktiga är att tänka att, att man behöver återhämtning och prata aktivt om det. Eh, sen hur man får återhämtning, det är ju väldigt individuellt också. Där finns ju mätningar man kan göra, eh, såna här HRV-mätningar, när man bland annat har såna här sensor på sig för att se när får jag min återhämtning? Och det är superspännande, för jag fick inte min återhämtning när jag trodde jag fick den. Mm -hmm. Utan då var man ganska mycket uppe i varv istället. Så det gäller ju också att lära känna sin kropp och när man är... Ja, men när man får sin återhämtning helt enkelt. Vad Är det Alltså hjärtfrekvens? Eller? Ja, det är slaget mellan hjärta, eh, hjärtslagen för att se liksom när man eh, går in i återhämtning. Och det mäts mot eh, andning också. Mm -hmm. Så... Eh, det är ju en mer avancerad mätning. Men bara det här att liksom lära sig att lyssna inåt och känna efter. Jag tror många idag bara stänger av. Nu köttar vi, nu kör vi in mm. i kaklet. Det främjar ju inte dig själv och inte kanske din, vad du gör heller på jobbet. Nej, och sen så när man återhämtar sig så gör man det med actionfilmer. Eller Exakt. Morddrama och yeah. dataspel. Yeah. och sådär. Yeah. Sociala medier. Yeah. Så att hjärnan är ju inte alls i särskilt mycket viloläge Nej. heller. Nej. Så att äh, någonstans måste man ju äh, ta en äh, större approach där kanske. Ja, och framförallt göra en sak i taget. För även när vi kollar på den här actionmoven så har vi ju telefonen bredvid oss och äh, mm. gör saker hela tiden också bredvid ofta. Just en, en intressant äh, siffra från äh, studierna som pågått hittills är ju det här med äh, nöjdhet eller greater satisfaction with their time. Där 73 procent, säger man, känner ökad tillfredsställelse, 39 procent mindre stress och 54 procent förbättrad mental hälsa. Jag tror att det här är riktiga siffror som kommer att kunna visa sig här också. Ja, men det tror jag ju. Det som jag ställer mig frågan till är att vi idag redan har rätt så mycket ledighet i Sverige utomlands eller i andra länder så jobbar man ju oftast fler timmar. Så det kan ju hända att den här inte blir exakt lika hög eh, i Sverige. Men jag tror absolut att tendensen är att vi känner en större tillfredsställelse med våran tid och mår bättre. Ja, det är ju roligt när man är i USA, att eh, jag, jag har ju en vecka semester, men jag vet inte om jag kan ta ut den. För att, eh, det kommer ju vara kaos på jobbet. Och liksom den mentaliteten. Ja, verkligen. Och där är det ju lite annorlunda i Sverige. Eh, sen får jag ibland frågan, är det inte så att vi känner oss mer stressade om vi nu ska göra mer på kortare tid? Men det visar ju faktiskt inte de här siffrorna, så det tror jag inte heller kommer bli utfallet i Sverige. Jag tänker, det är ju så många länder nu som har kört det här, så vi borde ju inte avvika oss, eh, eller göra jättestora avvikelser i Sverige. Nej. Men det känns som att du tror ändå på att eh, vi kan eh, gå mot en mer liksom, hållbar ett hållbart arbetsliv i framtiden, eh, där vi blir mer medvetna och eh, ja, men, ta vara på de mänskliga resurserna på ett bättre sätt. Jag Exakt. Exakt. Och jag, man vet ju att det mesta av alla processer och saker faktiskt dör efter tid. En normalfördelningskurva. Det går liksom i cykler och saker och ting avtar. Jag vill tro att arbets tidsfrågan nu är på gång och att vi är, för och alla de här bolagen som nu vill testa det här, är lite pionjärer för att sedan visa vägen för de resten av bolag, resten av världen, eh, vad som faktiskt funkar. Och som sagt, inte bara göra det här som en liten ö i Sverige, utan öppna upp och göra det tillsammans med världens andra bolag som faktiskt eh, genomgår den här omställningen nu för att lära tillsammans. det mm. tror jag är jätteviktigt Man ser lite tendens det i skolan också. Mina barn går till exempel äh, går på en skola som inte har läxor. Ja. Äh, det är också ett sätt att liksom, acceptera någonstans att äh, vi behöver inte jobba övertid äh, hela tiden. Det Tänk är en spännande faktiskt, liknelse. Ja. Vi kan faktiskt mm. göra det vi ska göra i skolan mm. och sen kan ni vara lediga mm. och komma tillbaka imorgon. Mm. Ähm, och vissa tycker väl att det är lite dumt för att då föräldrarna har ganska dålig koll på vad som händer i skolan. Men, äh, men, jag tycker det är rätt skönt att uh, kunna fokusera på prov istället för att uh, hela tiden få hem extra arbete. som mm. man inte riktigt förstår. Såhär, när jag tänker efter, så är det här, varför ska de ha det? Mm. Varför ska de gå liksom, ibland åtta till fyra i skolan och sen ska de ha extra arbete med sig hem? Mm. Det är egentligen ganska märkligt. Det är det egentligen. Och Det är också en sån här sak, när man väl börjar fundera på den, innan har det ju varit att läxor har man. Mm. Men, och också väldigt olika förutsättningar kanske för barn att göra läxor hemma med föräldrar som kanske inte alltid är hemma eller har tid eller möjligheter ja, eller kunskap. Man ha två, tre aktiviteter samtidigt. Dessutom. Mm. Det är en grogrund för att liksom, stressa upp barnen från början. Och det ser man väl också att många barn också blir utbrända för att mm. det är för mycket press. Mm. En aspekt av det här är ju att vi kommer också sannolikt jobba längre vi kommer leva längre, vi kommer kanske gå i pension senare. Så att vi har ju faktiskt tid att jobba den här tiden som vi annars skulle göra också. Exakt. På det stora hela så kommer vi nog kanske jobba fler dagar i livet. Och aspekten i detta är ju också hur ska vi då bli hållbara över tid? Behöver vi mata timmar så intensivt som vi gör nu och kanske på bekostnad av vår egen hälsa och välmående? Eller kan vi sakta ner tempot nu? och bli hållbara och jobba över tid i fler år längre in i framtiden. Det tidigare paradigmet har ju varit att man ska, man ska kötta liksom, fram till pension och då ska man inte göra någonting. Nej. Och, och Då ska finns, man varva ner. Då ska man varva ner mm. och där finns det ju också eh, vissa som faktiskt säger vad ska jag göra med min tid då? Mm. Som inte riktigt kanske vill eller ser hur de ska kunna få en extra ledig dag, att gå runt, vad gör jag då? Och Det är också en viktig aspekt utifrån alltså pensionsåldern och sånt. Där tänker man ju att man, eller jag tänker att man kanske behöver börja odla sitt liv utanför jobblivet tidigare i livet, så att det inte blir den här tomheten sen heller när man går i pension och, och behöver hitta liksom nytt värde med livet eller nytt mening med livet. Att man faktiskt kombinerar detta tidigare i livet helt enkelt. Exakt, det finns ju möjlighet att göra det faktiskt. Mm. Och där pratade, jag vet Mikael Dahlén pratade om det här i allra första avsnittet av Heja Framtiden eh, 2017-18. Vi kallade det för pension, att man liksom <gissar> kissar lite, lite, lite till, lite till. Jag vet inte hur vi kom in på det, men just att se pension på det sättet. Mm. Att, ja, men nu kanske jag tar ett halvår i pension, i citationstecken, och ledigt och sen jobbar jag vidare ett halvår och så eh, tar man ut lite där och kanske 50 och mm. mycket mer flexibilitet i det där. Exakt, och det är just flexibiliteten. Där som är ju massa nya begrepp som kommer upp med vacation och eh, att åka iväg och jobba eller eh, hitta nya platser, det digitala nomadlivet och så vidare. Så just att börja omdefiniera hur vi jobbar. Det är väl det som är, liksom är ramen för allting. Och kanske då även längre eh, in, i, in i pensionsåldern, efter pensionsåldern. Mm. Och det ser man ju faktiskt också kopplat till, jag har varit lite insnörd på ett eh, japanskt begrepp som heter Ikigai, som betyder just meningen med livet. Och Kollar man på en aspekt som de lever efter i den här ön Okonawa, är ju att de inte har pensionens utan där fortsätter man och jobbar eller eh, odlar sitt intresse, liksom hela vägen in i, i döden i, egentligen. Så att det inte blir den här bara pausen och tomrummet efter att man lämnar. Nu är jag klar, nu är jag färdig. För då, ja, då kanske man inte blir så långlivad. Nej, exakt. Det finns väl studier på det där också. Att om du av hela samhället intalas att nu är du klar, du har, ingen, du har inget värde mer. Då är det klart att man tappar lite mening uh, och syfte helt enkelt med sin tillvår. Exakt. Och så ska man vara ledig i 30-40 år. Ja, kanske. ja. ja det är en dör. stor del av livet och så mycket värde man kan skapa under den tiden. Mm. Bort med pensionen. Jag brukar vara vad ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Jag tänker att det handlar väldigt mycket om mod och att våga testa nya sätt att göra saker på. Så som nu eh, laborerar kring arbetstiden. Du måste börja med några modiga själar som går ut och, och testar och lär andra bolag vad som funkar och inte funkar. Så mod är min, eh, mitt svar på det. Mm, bra. Har du några bra lästips eller poddtips? Ja, men Det finns en bok som är skriven av en, en man som är kopplad just till Fyra dagars veckan. Han är med och, och föreläser in där. Alex Zhujong Pang, som handlar just om återhämtning. Den heter Rest. Okej. Okay. tydligt. Är, det var tydligt. Mm. <laughs> uh, vem tycker du att jag ska intervjua? Ja, men, min kära forskare kanske, Lena Lid Falkman. Mm. Uh, och, uh, höra lite kring vad hon faktiskt ser för eh, eh, möjligheter kring den här forskningsstudien som nu ska starta och vilken aspekt som hon är intresserad av att eh, djupdyka i. För man kan ju komma från väldigt många olika aspekter. Och vad är hon intresserad av? Ja, det känns ju som att eh, det här kommer bli en eh, ledarskapsfråga framförallt. Att man måste tänka om lite. I, Exakt. Ledarskap och eh, organisationsstruktursfråga kanske, till viss del. Mm. Men verkligen ledarskap. Och hur kommer man i kontakt med er då? Det finns på LinkedIn, 4-day week Sverige. Det är exempel. det bästa idag eller via PaceLab-sidan. Eh, det kommer komma upp en hemsida också, men mm. eh, nu är det mycket prata som gäller och snart ska vi få ner det i skrift också. Ja, just det. När <laughs> ja. man är nyfiken på att uh, haka på det här och ta kontakt med dig då? Då tar man kontakt med mig och så eh, har man en tidsfrist fram till sommaren och anmäla sig som, som bolag och eh, sedan är det förberedelsefaser, för att sedan i oktober gå ner i arbetstid under sex månader och då i nära samarbete med, med forskaren. Okej. Okay. Och då, det är bara lättas på Anna-Karin Alderin på LinkedIn, kanske? Det gäller via 4-Day Week Sverige. Ja, ah, just det. LinkedIn-sidan? Ja. Mm. Bra. Eh, då ska vi runda Tack, snälla Anna-Karin, för att du kom till här Framtid. Tack! Vi följer detta med spänning förstås. Och det finns en hashtag som heter Four Day Week Sverige också om man vill haka på i sociala kanaler. Hejaframtiden.se, där finns alla intervjupersoner som jag haft med tidigare och där finns information om bokförlaget, Hejaframtiden förlag, mina föreställningar och föreläsningar och nyhetsbrevet finns på Substack. Ett Krisha von Essen, tack för att du lyssnade.